heard of this. I'm just kidding about teaching. My name of our content is to new ska köra different vilken vad den är. Super enkel death run. Vad heter den? Den har 50 nivåer. 50 enkla, superenkla. Fast jag har provat den en gång. Så här först try så här när man ska bara köra. När man ska köra för först. Är det? Nej. Jo, det är den. Jag körde den bara innan till jag dog och sen, det var igår, och sen har jag inte gjort något mer. Alltså jag är sämst, jag måste stanna igen. Den här tyckte jag var svår. Eller svår. Jag tyckte första gången. Alltså. Därför är jag nu. Jag är sämst. Den här dog jag på. Yes, jag inte kom. Lol, hej. Tvejtjö. Jo. Kärlek. Yes. Jag blir ledsen. Den här har jag sett på YouTube. What this? Eller inte så. Alltså, jag vet hur jag ska göra. Här. Ja, yes.
det skulle man. Den här är riktigt svår. Eller så är jag dålig. Det står ju super. Det är säkert så här superenkla. Tänk noobsen. Tänk de som har aldrig kört Fortnite då. Är det superenkelt för dem? Nej. Eller för mig dock, men... Alltså, jag vet inte om jag klarar... Alltså, jag kan inte. Alltså, ja. Alltså. Nära. Alltså det går inte. Yes! Det gick. Det där går inte. Där var jag nära. Alltså jag hoppar inte ens. Eller alltså, jag hoppar inte ens då. Jag hoppar mycket, mycket, mycket efter. Enkligt. Nej! Jag hoppar inte så då. Det är mycket. Jag är inte ens där. Jag är inte ens nära. Jäklar. Spel. Yes. Så ja. Alltså, hur kan jag inte ha med? Hur kan jag inte fatta det där? Jag dodgar såna här traps så här. Jag kan inte. Oj.
Alltså man kommer inte ens fram om man gör sådär. Hur ska man komma fram? Okej. Man kunde komma fram. Det var inget. Man får inte svinga då, damen. Rakt fram. Alltså, det går inte. Varför går det inte? Okej, nu är det. Nu. Varför stannar jag inte? Alltså det här kommer ta typ 3 timmar eller 3 år. Kan man ta traps? Yep. Oh yes. Yes. Den här kommer vara omöjlig. First try. No. Nej, den var inte omöjlig. Ingenting är omöjligt här. Åh nej! Jag hade så kommit så långt, tyckte jag. Jag är sämst på det här, för att... Åh, ja. Åh, no! Okej, efter den där... Då vet jag att det kommer... komma... Hur ska man ens dodga den där traps? Den där grejen? Okej. Jag fattade ingenting där, så ni vet. Boom. Inte där heller faktiskt. Jag bara kör. Alltså jag är så nära. Boom!
Let's go. Very nice. Oof. Oof. I'm not there to be thankful, Sips. Oh, yes. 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 Yes! Okay. Come here. Okay. Right here. Tunneln kommer jag förmodligen inte klara. Alltså, bröd. Ja, vänta. Kan man göra... Nej, jag får inte choka. Okej. Nu ska jag prova som man ska göra. Nej. Det ska jag inte prova. Va? Jag får inte... Jag måste fort som attan och bara göra så. Och sen har jag typ förrat den. Alltså, jag var inte här. Jag vill toucha den och den.
Okej, okay. Det här går. Dodgea de trapsen fast jag klarar inte först. Nej! Alltså, fan! Alltså, va? Nu provar jag en gång att göra som jag ska. Alltså, det går inte. Varför kan man ens dodge traps? Okej. Alltså, va? Vänta, om jag dodgar den och bara gör så. Okej, nära. Om jag backar på direkten. Alltså, vad? Jag var inte ens i närheten. Alltså, jag var inte ens i närheten. Så det går inte. Okej, vänta. Dodgea den. Dodgea, tack. Och sen... Varför? Jag var inte i närheten. Jag är inte så nöjd.
Jag är snabb. Då tror jag. Är det fäller? Nej. Alltså jag är inte ens jag. Varför ska den avfyras? Alltså varför? Dålig. Fast bra. Fast varför? Alltså jag vill klara. Om jag klarar 31. Det är nej. Jag kommer snart li. Okej, nu försöker jag med riktiga. Nej! Yes! Tumla typ till. Alltså jag måste. Nej, det var jag vill inte se närheten. Va?
som farfar. Kongen. Yes! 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 Så många försök. Och nu lyckas jag. Jäkla glad. Ska man... Nej. Så jag kan... Okej, men landa där. Så. Watch me. Watch me. Så många misslyckade försök klarar jag den. Nej! Tänk om jag nu dör. Man ska ju gå på ett helt tid. Boom. Jag har såna bilder. Jag är sen... Okej. Alltså, man slår ju mig. Varför slår jag i pickaxen? Man slår ju i pickaxen. Man slår ju i pickaxen. I K.
kanten. Oh yes. Ah, nu ska jag se. Man ska hålla sig. Va? Hur snabbt trapsen är mycket snabbare än vanligt. Och man kan inte svinga utan att den tar en. Svinga för långt. Alltså jag är ju bra att bita sån här. Det som är så jäkla jobbigt. Vänta, om jag gör så här då. Kolla. Där var den. Bait. Traps. Det är det som är möjligheten. Okej, det här. Okej, man måste. Okej, man måste ha spel. Annars. Åh nej. Okej, när man springer så då måste man på vänster sida. Allt annat har jag kommit ihåg. Okej, just där. Höger. Höger och vänster. Så kan man höger och sen. Ja! Ah. Vad är det? Det går inte. Vi kollar på den här live.
Så kan ni. Så kan ni spola fram. Jag kommer göra en video när jag kör den här banan. Fast jag gjorde inte den där. Oh, fett väl. Så den där svängen går inte på riktigt. Okej, nu ska jag vara på kanten. Så jag måste vara perfekt hela tiden på att hoppa. Alltså jag nuttar inte ens den. Sådana små nattet där håller. Jag måste nog klippa i dem sen. Boom! Hej, hej, hej. Det där hoppet går inte. Okej,
får inte. Jag landar mitt, alltså framför däcket, typ, eller vad man säger, så fram på däcket, alltså. Vänta, spör mig en sekund. Men det går inte. Alltså jag landar ju fram på däcket fast jag hoppar bak. Arg. Jag landar på däcket. Jag kommer spöra på den. Vänta, man ska göra på den där.
alltså man måste nog. Man måste nog landa på det där som är. Sista streamen för mitt Fortnite bara stängdes ner så. Och streamen stängde också. För kort eller för långt? Alltid. Alltid kort eller för långt. Oh yes. Just det. Den här nätten är som cased från typ. Den bara stängdes på. Sur. Sen ska man dodge och så laddar man upp den och så springer man. Okej, man måste stanna upp. Eller vad man säger. Oh yes! Oh shit. Fifty-two of 50.
Okay. Til þetta enn svarar ég hún. Þú hætti ég tur. Nei, ég má ekki springa til boka. Ég smart. Ég måste vända på direkten. Eller sådär. Ett svårt hopp till ett ännu svårare. Till det svåraste i hela spelet. Åh shit, jag såg på YouTube. Jag just två fram så. Två fram så. Insynning. Labyrint. Nej, alltså. Okej. Den här tyckte jag en YouTube var fin svår, fast jag vet hur man ska göra. Om inte man gör som han gjorde. Hoppade hit. Boom! Och han hade ännu enklare. Okej. Kunde den skjuta? Så där är vi ifrån. Jag är körd. Jag har 49, 48. Nej. Alltså. Jag var så jäkla nöjd. Kan man hoppa över? Det kan man inte. Okej.
Nej. Inte så. Åh nej! Yes, 50. Sista. Aj, vad har hänt för... Ah, där var det. Yes. Kingdom YouTube. Jag måste kolla på där. Boom, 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 boom. Nice. Jag vill spela mig med tid. Då gör jag det. Han gör ingenting. Tjena. Tjena. Hallå, Carl. Förlåt, jag kollar på din stream. Ja. Åh, det är jätteonödigt. Det är jättekonstigt att jag har det. Jag har det är jättekonstigt att jag har det street. Hallå. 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 Kickar jag? Då? Nej, jag gjorde inte det. Han livade av sig själv. Ja, men då är det lugnt. Vet du vad? Eller står i chatten han läfta och inte att jag kickar honom. Magma. Idag slog jag mitt killrekord. Vad är det? 13. Inte så bra. Inte bra. Mitt är 17. Jag kunde slå rekordet. Det var så jäkla pinsamt. Alltså, jag tänkte trappa dem. Men så då råkade... Alltså, jag råkade gå in i mina settings. Så jag stod där och bara, de bara sköt mig headshot. Mitt är 17, fast inga tror på mig. Mitt är 17, fast ingen tror på mig. Fast det är för att alla vill, alla i våran klass vill ha killerekordet. Så. Vad landar vi? Tilde Tobias, såklart. Tilde Tobias, ja. Hur många poäng har du? 43. Jag sving lite också. 82. Men du är ändå alltså, jag började idag med, ja. Jag började med arena idag. Ja. Jag har bara kört. Jag har typ bara kört 18 matcher. Fast 5 som har gått bra. Sara kommit långt. Jag har kört kanske 10. 7 kanske, jag vet inte. Någonting däremellan. Ja. Och jag har 43 på det. Jag har bara en AR. Jag har en AR och en flintknock. Pinknock, vad är det? John, jag tittar på din stream och tittar när Carl spelar. Coolt! Alltså, varför? Alltså, du fattar inte hur länge jag väntar inte. 20-30 minuter innan du var ifrån din... vad heter det? Death Run. Fast fan att jag gjorde den där grejen på streamen. För jag ska göra en sån där video. Jag ska göra en
sån video när du gör den där, det är från. Ja, hela. Men du behöver inte lägga upp streamen. Den är uppe nu. Nej, men du, den är ju inte uppe än. Du streamar ju nu. Den är... Streamar går upp på direkten. Ja, men du kan ju radera den. Ja. Men... Åh, nej! Åh, tur att framtrappan var bakom mig. Alltså, vänta. Men då får jag inga pengar. Oh yes, pam. Ja, du fattar inte. Det var jag skulle skjuta dem med en flintknock. Alltså du vet den här personen man flyger. Ja, jag vet. Och då flög jag av huset du stod på. Oh, okay. Och du landade på Trump. Trump ja. Tobias. Trump är tiltad. Visst. Ja. Det är en snubbar. Man måste skifta när man skjuter. Alltså, alla städer som de har tagit från Tilted finns på riktigt. Menar du hus då? Nej, städer. Eller, och några hus. Och jäklar! Så du menar alla städer som finns i Tilted? Så det finns? Kan du hjälpa mig? Ja. Nej, jag då. Du får, kan du reboota mig? Jag kommer snart. Så nu. Alltså det står. Okej, Jan. Jan. Jag ska bara köra ett game till. Vad är det där med? Eller vad ska du göra? Alltså jag ska bara slutsmaka typ. Vad ska du göra? Ingen aning. Eller vänta! Tack för att ni kollade på min stream, hejdå!